Hei, hei dit, så det atter her ved en nødgen parste av Gjerstamål, og vi det som vant Anja Hansen, som tek seg av det tekniske, teker opp og redigerer, og så det Paul Fære, og så Kjolver, Daniel Adol Jakobsen. Og vi hjertelig velkommen til hese herkjendingsene Gjerstamål. Og jeg får spørre, Paul, hva ligger til hjertet der, Paul? Ja, altså, da vi tar godt senest og sender den opp, så var det nok sånn som merkelig opplevelse, og jeg var ikke akkurat hva jeg har sagt ut i sendelsene, men jeg kan lykkes ut via Facebook av tankene, og jeg får bare også om Firapets fra Fimma, og ikke tror jeg at jeg halte med ved det eldste, men jeg leser det som Petrus sier om seg selv, og i kapitel 5 vers 8, hinn eldste og mitteltekkere, amenige, som tar noe sjalvor eldst, eller eldst, og vittne om løying av Kristus her, og som tar noe øyne av lot og dårdene som åpenbærer skal. Det er litt brått i her. Rakte fylke gods, og tjatek ned, og har vi omkjøn vitt og ikke av tvingsle, men sjølvgrad. Ikke for å få alljautan vinning, men av fusen hjärsta. Og helt ikke som tøyr, og jeg vil være herrar iver samkomne, etla fylkjenåna, men som 4 mynte fylkjesins. Og ta iver hiden åpenbæra skulle tid få hin avfallnande syrskrans stordarinnar. Og jeg tar ikke til på en av veien som vi nok kommer nedan vid øysene, at sommerløys til onko, være hin en eldre og undergiven, og lese til kun ødel og emjugløyka kvart med døren, tog godstenderen stolt og møte, men hinnom emjug og djevra nøye. Ein må ikke til kun tog under veldig hold gods, så han av tog søyne kan sette til kun høgt, og kaste alla sorgtikkere han, tog han hever omsorgan fyrir tikkun, og ver etro, verste, motstøve med over tikkere djevelen går om som brølande leiva, og løyter etter kvarjen han forgløpt, og stand jo noe fast, og i møte, stand jo noe møte fast i trønne, til vita jo, og hesa som og løyingar, lagt der av brøver okkara, og i heimen. Og så heter det her, men god aldrar nøye som kallar i tikkun til evig og dård søyn og i Kristi Jesu, etter løying stottatøy. Han skal fullkomma, stedfesta, styrka, grundfesta, tikkun. Hans er i valde og i aldri og allar over amen. Hatta satt jeg etter vi, men den er dagen. Satt en av løt her nere, nettopp den dagen. Og også sier om alt det som vi kommer i samband vi hentet ved. Og mange av tøymene har vi i øyne av Facebook, som jeg slett ikke kjenner etter holdt noen, men som kan rolig si at dette er med en regler som Herren har lagt en øye med, jeg skal genge etter og i måne vers, og ikke fære høyretja mer i nøkron mennesker, og jeg helter at spela voiser og som om andre halt at det er en ek. Men det her, som man sier, sørsten her som vi løser, god aldra nøye som kattler i tikkun til evig dård søyna og i Kristi Jesu, etter løying stottatøy, han skal fullkomma, stedfesta, styrka, grundfesta tikkun. Hans er valgt og i alt og alle rævran. Ja. Men då tog jag få en tråd inn i det som vi tar seg om ta herfra. Som vi tar seg om senast. Ja. Vi lät ut vi när som tog hej brukte det som utgangspunkt så att skriva på Facebook. Ja. Och om akkurat klar jag kopplar det till det att jag har inte gjort som tog. Jag har inte Nej, nettopp. Sådana vujare härifrån. Han där ju. Nej, jag bara spyr det här först och det har just det släcka svära. Tog jag hitche efter som är nog har gjort.
så är här näka som bara heter här borg alltså som en år in ja. Det är inte så ringt att finna fram till det där rocknis vi. Det är nog att det här hälsan från Herren och till ockorna. Tar det så igen. Ja, nettopp, ja. Ja. Lunches där hittat här som morgonstund. Allt är i vantande. Det kan inte annat än älska to som är ens när och Kristus badmot. Inne som är stövat höjn. To röst eller röster upp i Kristus eller oj Kristus och sätter vi honom här som är och i den himmelska höjmen och skoje till och i mun äkta sinne Kristus. Och så får han innan tås om till han. Nuvarande stande tøynon vil antemoin som vi tar på i fytla til vi frie og endre nødja styrke tøyna. Og så enda tråden som han vil lagt ned i. Av falten har vi lagt en tråden djupt og i tøyt hjärsta om at kjenne meg beter. Enda tråden er ekne langsel moin ut her og han brenner og i tær vi med. Det er nettvatta som er alltid så dyra bare det her. At du brenner ikke for at du skal kunne næka for Herren. Nei. Du kan ikke være for Herren. Själva. Nei. Men det han skal brenne tøyt likam opp og i synne tjenest. Ja. Ja, det akkurat det. Det er... Alltså jag kan inte jobba på mitt egna liv och så jamonen här för man för helt att kvart ska jag göra för att han har någon. Ja, rätt. Och så satt jag finner det att är som så ska inte göra än att ge mig iver till hansara. Ja. Som han säger här som häver valta. Ja. Och han som är själv liv. Ja. Han som allt, alltså alla klokskaper, alla visdomar, all kraft, allt det är i honom. Ja. Och han spyr efter att släppa att bruka okkom. Ja. Som ett, man kan nästan säga som ett tål eller ett apparat. Ja. Och man kan nästan säga på samma måte som det elektriska tålet inte utan el. Ja. Så vi heller inte utan hans kraft och i okkorna. Vi kunde inte ha själva. Akkurat. Och det är också att vi inhämtar vi det. Nu har vi stått i mitten här så på upptagna 20 år. Ja, nettopp. Och jag säger så att vi har att ja, men är det homer. Ja. Men så fortsätter bara men du är fotler. Ja. Du är fotler av kraft, du är fotler av nöje, fotler av visdom, ja. Och allt det som är mangler, och allt det som är inte det är han. Och han vill till en och för att i vara till oj okkom. Och utan mån som vi själva faktiskt låter han släppa fram äta. Ja, det vi har så här som mestlig och tror han en oj okkom som är hansara. Att hon är okkara alltså. Det han har ju sig självant lagt vi okkom. Ja. Du vet ju inte loj utan han och det tror jag vet för att han nutjon. Och det är så långt vi som lever men det är Kristus som lever i okkom. Ja, akkurat. Ja. Han har sin ögonlöjtjen. Har hela mässigt till och sådana upptäcka mig folk. Du kan inte veta någon vite för att gröna det. Nej, det blir still. Men vi antar så är det så otroligt lätt att leva ut, ja. Och tar han så läser morgon och hugger att det här som jag läser här. Så tycker jag att han säger inte näka. Vi med eller anjo som hon inte kan. Men han säger näka som vi kunde. Akkurat, ja. Tøy är att han säger att han säger rakt fylke, så eller ja. Bara för att ta fram att det jag för persra 5. Ja. Rakt fylke gods och i tja tikkon
Og her vi omkjøren vitt og ikke av tvingsle, men kjølkraut. Og ikke for å få ljøta en vinning, men av som hjärsta. Og helt ikke som tøyr, og i vilja være herrar iver samkomnen, men som fire mynte fylkjens. Og det første som slærte meg være til hatta han førløsjan vi giver okkon til at virka oi. Ja. Omkant til å være som en herre, men som en fire mynd. Akkurat, ja. Helt ikke som heter her, att tvinga människor. Nej. Ja, nej, självklart. Alltså han pojkar kvarja för in och i näka som oj okkon vid Kristus så. Och inte för att få ljota en vinning, men av fusen hjärta. Ja. Och jag blev så glad för det här att Herren tog sig omkat vi okkon om det. Vi skulle göra näka som vi måste samman till att göra. Nej, han säger att det ut där alltså det är det som jag har lagt en ut till. Ja. Och jag var så glad för en hälsan och i kyrkskvalitet som var med över. Han sände mig nettopp alltså tankarna att tacka i fyra dessa sentenserna som var. Rock vi hon är väl i kyrkskvalitet var mycket kvalitet. Ja. Han sände ju Jonas. Ja, nettopp. Ja. Vi börjar ju gå så Jonas. Ja, jag var så nära upp till vet det här som vi tatt då. Till 2 minuter så gärna. Och så jag tänkte ställa på. Ja, så skiljer det bättre. Tack för det. Ja. Kan man ju bara säga. Ja. Alltså jag ser ting som han nämner här. Det har ölla stor antydning. Ja, tui at han naturlig ui okkom. Ja. Det har vi släppa råa. Eisen i ørona. Hvis tisla ui okkom, så hadde vi det ikke politikere. Sjåvan skulle ta i rødjas, men egentlig, så det galtande, altså, hvis du skal hava omkvarver som truvast, mennast, så nyttar ikke at vi tvingsle. Nei. Men det her at det et hjerte ute, ja. Og jeg vet at det kan være en sinter ytla hårst onketøy at det her at man tåsar størv som kall. Ja. Og det er kanskje kjemst av tøy at man benjen fire, at det er så forvantet til at man skal gjøre og fjantja, etla, ved å truste nye. Og det kan sjån eisne være en vant til utøy, naturlig løyvnå, daglig løyvnå, men for bøy til så må vi eisne heva hjärsta vi og i okra daglig arbeid. Ja. Du minnes okra gåa vi en rekva, hvordan han fortalte til han arbeidde på ståla. Ja. Og han sier, hvis han ikke selv var i balans, så fikk han ikke rikka. Han fikk ikke hjertene til å være så som han yngste da. Men ta han heier fri, uiser og alt var harmonier. Så er det ikke. Så var, jeg hadde sagt, så var hjertene som smør. Jag tror att det var nog så löj att han löjt dig till tøyn och vojn. Räck vi självor. Jo, alltså på en måte, men när man så kommer känna så skilte man det. Ja, är helt att vara helt fantastiskt där i räck vi löjt dig till vojn och konan att det kommer ett möte som är i någonstans. Och jag kände det slett inte, alltså det var vi med akkurat som om det kände mig bägge ute in, alltså. Ja. Ja, beina veien, altså. Beina veien, det passer. Ja. Og minnes øysene til han la landsjøkrusten, og han var kommet her til at det får ikke bare til å være her langt, at det er ikke kan gjøre det av meg her. Han er jo sånn jeg etter å gjøre. Ja. Ja, men så er det veldig herren da. Akkurat, ja. Ja, det er det. Ja, han var helt særstakker, og i hånden sa jeg nettopp dette her som at hele anden, han teker av Kristus og djever okkona. Han hei ongan andalian lærdom som så lesne, altså fra noen skole eller samkomme eller nekaslukt. Man nesten sagt tvørste måter,
men han heter Øyser, Ja. vi hele andene. Og det var så valgsiktene godt å kjenne til at alt hit tillærte og Ja. tilgjørte kanskje eisen, ja. Ja. Tekster er slett ikke i samfunnet vi hamna. Jeg Då så bant ut, Ja. altså, fra hjärsta til hjärsta. Ja. Ja, nei, sier Eva Liver. Ja. Altså, jeg hadde selv vært at han åpnet for nøkron som man på en måte ikke tørte av herre noe i. Og hvor man ikke tørte til at Jesus i selv at han skulle sende andan over tjåk og jøkken, at det er over. Og han anden altså, tassmøren til honom, skulle teka av Kristus og kunne ikke råkken. Ja. Og det var lykkes som hans livsoppgave å gjøre med en vidlevd, altså, at teka av Kristus og kunne ikke råkken. Nettopp. Fyrir at vi skulle virka sånn som Herren gautog, Ja. og ikke patitje, eller tidlast, og ikke mer enn det, ja. Nei, det er akkurat det, og tar man at tøy nivåene kan man, eller at tøy, jeg vet ikke hva jeg kan si akkurat, men at tøy Ja, kanalen her kan man si, ja. Da blir man emjuks. Tøy at man ser hvordan lyd man selv hever at tøy i hverdagen, ja, men hinveien så det eisende viktig til at man ikke bare har lyd at tøy selv, men at man vil kjenne til ja, at han ui mer, ja, han ui okkom. Ja. Han samme renningen her, men at er jo på en måte ganske for lunch at du tar seg om jeg halte det var ui til sender som ble vust i jar at Ja. ta i veiker i sterskere. ja, nettopp. Og det er alle tøyene her, og altså tar man veiker, tar man mjuker automatisk, altså. Altså, ta jeg kjenner meg veikleika, ta blir vi mjuker, men kjenner meg styrke, så er vi hoa være sinter hastorra. Ja, nettopp, ja. Men altså tilstander, hvis vi tar han tilstander først, Ja, eller at ta støvet her kan i for godt som vi standa i, vil jeg helt si i øysene. akkurat, ja. Så vi tar ikke opp på åkken, ja, ok, så skal jeg bare være som to helter i et laksvar. Til stedet gjelder om, Nei. framom det som er atle, altså. Tog at hvis vi tar hetta, og som er ujåkken, og leta til råa i tjenest okkar, akkurat som det stender her, at røkte fylgjer gos tjatek ned, og her vi omkjøn vitt og ikke at tvingsle, men sjálvkrauter. At dette uttrykket her, at det gruper øyre Egypten og i det som vi er i Kristus. Ja, jo. Så han gjør det alt sjálvkrauter for oss. Ja. Og han er ikke kunnet kraftnakke av oss. Så vi var deg i sint, ja. Og mysker, ja. Ja. Og utestångt, og alt det her som høytningene var, ja. Og fire hesten her, sattmala fakten er fremmant, ja. Ja. Og så sier han, sjálvkrauter. Og jeg minnes hvordan klakker jeg ble tatt i sjálvkrauter første for gjør det nærke for mennesker. Så det virker så veldig størst på at mennesker, at jeg gjør det da. Ja. Det var en gammel kona av Toften som er stidna. Og hun er veldig vidtja og akkurat vinkene ikke ser, og det var bare gamle. Og hun var av et hus, og det var hese batteri likte der, fløt og Ja. bunga og glas. Ja. Og hva finnes så ikke dronjen når du vet på at Louise på egen i henne, hun ble dyrast og nei, altså. Og jeg lev til og tog under armen av henne, Arne og datt. Og sier, Stina, jeg skal løye deg inn, sier hun. Hun er pura blinda. Ja. Så hvor er det, sier hun, til Paul. Så løtte jeg henne til dittnar, og slepte henne ikke for noe her. Kom det noen gottene, og tann lovsangren, altså, som hun ble ta. Ja. Borster ur myskren hon her, og blenda av ljusen. Ja, akkurat. Så. Jeg kjenner han. Og jeg alltid var så, vi var avvitar, men jeg vakna i. Det var for sent.
Och ta under armen och henne. Ja. Och säger, jag ska lysa för fotet och innan. Så lust jag alla innan. Så sånt öra vill jag lusta. Och att det blev... Att det blev lukka som ett startskott, alltså, som man säger. Ja. Som fick gång då. Ja. Akkurat. Ja. Hur gammal hade du varit då? Ja, jag var inte så värst att jag får av Toften till Havna 15 år och vi är så attor, särskilt om vetrarna då. Vi har inte bostor och malar i ärastände och efter attor fram. Och vi är nog snäcka av Toften, men tar ju så vi är nog ja. Och hej steg lärartöjna. Och inte till svänna bra. Ta flott till klaskar, ta en dag. Okej. Och det var 20 maj och nødvendig kjeltrus. Så ta toggen her av Toften er som en... Jeg kan godt si at det som en drøm av Og i Batna Aron, Øvite, og i ungdoms Aron, såleis. Veløyter av sløyken mennesken. Som Stino. Og han som har boet seg, som hun er i tidsen intilsyn, hun er et Olka. Og her var også en annan gammal med over i huset, noen som tar ut og tidsi, Olka og Andreas. Han kallar vi Støre. Og de 8 og 3 siner, og det var Søymen, og det var, ja, det hadde alle hette her, Kissa og Munne og Magge. Men det er ikke Kristian og Søymen og Magnus. Ja. Altså, så det som det var ta. Ja. Och detta var Torrheim och så giftes de in som Christian han giftes när av tvörare och hämtade en hel Olka och tar rockne vi Stina över dig och det heter nog Jan Roltrus alltid. Och tar ju 12 år. Jag var ju som Stina var det till Olka då. Jag tror inte se det men hon var så mycket gammal äldre än Olka alltså åttarlig äldre än Olka. Ja. Og ta kom Olga atter i kist, og døye, og i brittlop noen tja, så noen frombarna sine, sori og i atfører, etter Tronsvei, og kom der atter i kist. Det var en øylig misser for meg, antallet. Så hun var alle tøyene fram vi, og ville bytje opp på antallet. Alle tøyene. Det er Olga. Og med over henne var en utrolig omätliga raska med over og orska i alt og tålt i alt ja altså til omätliga en tøytning hvordan vi som blev gammel og vi akkurat med et menneske. Ja. Utrolig en tøytning. Ja. Det är ju det som allt snurrar sig om. Ja. Det är att det här samband och samfällige. Först och främst mittelgod och människor. Ja. Och så att det godgivna samfällige som så att det är mittlen människor. Ja. Och det är ju så att jag tar det till det. Ja. Att det är en äldste, det är inte äntligen att han är gammal, men jag har också med det första vers. Hinar äldste och mittlentickare. Och en äldste värt han, som han säger här i 4 Korinthierbrev 2, tror omkring omtjänar en bättre. Ja. Så gott värsk. Du nämnde Jani om värsk och starv. Det gott värsk kan du råd till. Ja. Då ska han vara så. Att, och till mig säga på en av vägen i minnes, så var det här värsk att vara, och till biskoper alltså i upprörande omkjønner med er biskopen. Og omkring her vi har også om det som så at det bare til farlig hvis det blir en titel altså. Er det ikke? Og ikke av vereløs, ja? Ja, nettopp. Ja. Bare en titel. Og han sier henne eldste og midtlentikker Amnie som tar noe selv i eldste, eller eldste. Og så kommer det her vi som følger ved tøy, og til det løyengar. Og vittne om løyengar Kristus. Vittne om løyengar Kristus.
och som han och jag snäv låter dörrne åpenbara skall. Alltså han tänker lojinga kristare in och kvart man har också om. Det har jag ofta också. Kvar är Peter här? Ta han huxar om lojinga kristusar som han ankan möjliga heja taka loto i samman vi. Alltså ta han loj alltså. Nej, så ja. Men som sagt han måste bära. Ja. Men här säger Jesus att han ständer om Jesus, detta säger han. Ja. För jag visste att kvandeja och Peter skulle loja. Ja, och sånt här. Ja. Så Peter han skalt om han inte visste det ta och inte var bekväm till det heller. Nej. Så har ju god atlander. Jesus har atlander via sig löva. Ja. Och han visste för att jag för det resten, ja. Ja. Så Peter kommer in och att det som hände vi och nästan, ja. Vi är ovidar som du säger Johanne. Och vi är obekväm på några matar. Ja. Men vi är gospel. Ja. Och vi är hansare och vi är hansare utvalda till att ombo han här. Ja. Och släpper han fram att det gör sitt verk och Jakob. Ja. Så gör han det. Så vet att det som kommer fram. Och det här är också om det här emjuklikan som vi tar oss om det här. Och vi kan ta oss om titlar. Ja. Och det är jag kom tankar om man sin stutla server till samband nära. Jag var nere hade det var i 1905 var till en så rastavne för kvitson lejare i Danmark, kantar och fyrstomän och så vidare, så fyrstor folk. Och så minns det han själv Nerskov, han Christian Nerskov, han var så eisen här. Ja. Och han har så året och så fortäller han en server om att han fortäller om till att han har en vin som var katoliker och det var öliga goda viner, ja. Självt om Nerskov var pins och han var så katoliker, ja. Ja. Och så har Nerskov sagt vid den här katolika vinen just en dag att skiljer inte ordentligt det här till att det här var en pava. Och säger det vi tar var en pava. Men det har ett avtal av paven. Och det är så akkurat det här det ligger. Vi har gått droppa titlarna och säga att vi har inte biskop och vi har inte präster och vi har inte hettar. Men hvis hållningen blir här till att vi uppför oss som om vi är ett och annat högt sätt. Och gör det inte ut från en emjuklägaren som han lägger fram här. Ja, men en titel till ett la fra, det är inte det som ger månen. Alltså... Nej, det är det. Ja, du vet nog gott köra på avskrivare regler som kunde vara näck värre än att skriva, ja. Det första chaufför långt efter än i 4 kapitel och i 4 passbrev. Så finner du att det här uttrycket. Jag talar om vers 1 och så talar han som orkots. Ja. Hever onkur tjänast och så tjänar han efter som god djäver hon och kraft till det. Så god kan vi arter i ötlom i Jesu Kristi som har dörrt och mat och allt och i allt och alla det och amen. Så kommer det här att han har. Tid älskar alltså. Ontrist ikke av elten og i komen i livet tekkene, røyna tekkene, som tar en akka ondal til hente tekkene. Nei, det som er lot til teva og i løyungen Kristus er. Det som er skulle til glede tekkene. Så til øysene kunne gledes og fekknes i åpenbering dårdar hans av det. Og være til hoa for en navn Kristus er til sjæl. Ante dordarinnar og Guds kviler og atikon. Men ikke maloja, atikon maloja som mandrapar, tjauvor, ilgjera meor, etla som tann. Og I legger seg ut og vigeskifter annara. Ja. Altså, man kan stekke her. Han ber nokkur ting saman som vi vil ikke si hette inn I vinteren av oss, for vi som skriver eller ikke si ut og vigeskifter annara. Vi talte at det ofta så nei, ja, akkurat. Bant med oss alt. Det bant med oss alt, ja. Og dette sier han I 4. kapitlet, så her. Og I 5. kapitlet nå oppsummerer han alt løyve. Det ikke seg selv og ta en tryggvand som tar vår. Hvordan løying var inne og I tog av være en tryggvand.
för det namn Kristus skuld. Och man är själor. Skulle vi ta vi loja för rättvis skuld, ja. Kvar är också klarar att täcka det. Till akkurat det. Till akkurat det. Ja. Det är nog när som vi räknar ut det häraste alltså möta och täcka som människor att loja orättvist. Ja. Jag vill ha lagt det under ett landa och vara osäkra. Ja. Det är nog när du straunaste att komma jag som människa. Ja, mänskligt tal. Ja, mänskligt tal. Men och i hans för i hans asion, visst det är så är det själor. Ja, det han säger här. Ja. Ja. Och sen alla Kristus är det själor alltså. Ja. Ja. Men så är det hit som vi inte känner och kommer till. Det är som man säger att det tar vi att här inte att tvingsliga. Ja. Och så ser han att det här att för jag får det utan vinning. Akkurat. Ja. Utan vinning. Ja. Här låter ofta åter till 17 Korintbrev och början av kapitel 4. Här säger han några ting som alltid är så sermest. Särskilt samband med det att han säger det på inte åren och ända 3 kapitel vill jag säga. Att tjänast åkare är det avspekla. Ja. Allt vet som vi angår för annat avspekla dårgods. Vi vill ombrott till samma men från dår till dår som från Herren och gerant. Ja. Och så säger han i 4 kapitlet att ta vid have hesa tjänast. Ta hesa tjänast. Att avspekla. Så missar vi inte möte. Och så säger han några ting. Nej, säger han. Vi har sagt och hon läser från en skamlig lögnegött. Och gänger sig fram vid svits. Och i helter handfärra vid årgods och ärliga. Nej, jag lägger sannlökan öppna fram. Tala vid till samvetskap kvars människa. 4 år som gods. Och be att de täcka mot det och. Det är öliga kraftig uttalelse. Ja. Att häva. Men det är han. Och nu menar han inte det som han gör det gamla löven. Det var färre. Men nu menar han vita nutcha löve som han har kommit in och i själv. Det är öliga gott det här vet du. Ja? Det är öliga gott det här vet du. Ja. Att det stämmer så alldeles. Ja. Ja. Och i hela tiden det gamla som vi fjärsar vi mänkan och räkna halt det och nästan skapa löv i halt i attor. Vi gör sånt att tror efter va. Nästan rösat upp att prata med dig. så gör vi näka som är läcker i språken men andra. Ja. Ja. Det är det är alla tyna det här att ta ätligt till under. Ja. Han var fyrligt för örona. Ja. Det är han säger här han säger i vers 20 säger han att allt du bära vid dig Jesus har vi och i likamnon för att eisen löv Jesus här ska åbenbäras och i likam och Ja. Ja. Och det hade att det här att ta er veker. Ja. Är det stärskare. Ja. Ja. Så hette här att gjort en vinning. Där kopplar han över och att av 1000 hjärta alltså. Ja. Det är uttrycket. Det är uttrycket som allt är så känslosam att bruka. Ja. Från att få gjort en vinning till att göra det av 1000 hjärta. Eller månader. Helt otroliga månader alltså. Ja, det är visst. Det är visst att det är alltså det är det här som vi har sett ut för det och dagliga och i tøyendon. Ja. Vi till döms hövs tøyendon kanske för tøyene är det krutche som gånger 4 ja. Men kvart är det som ligger 84 krutcha. Ja. All krutch egentligen. Ja. Det är att jag vill häva näka. Ja. Och jag vill häva näka som är man täcka till med makt, det tillhör inte mer. Jag eier ikke, og tog må jeg bruke makt for å täcka til det.
Men det är inte bara i krutje mittelland. Nej. Du sørste, altså, bare tætje tog inn i det, altså, så var det et mal som var nirre om man rettar seg om svik og svindela. Altså, det her til at man røyner at tiltuska seg næga som man ikke eier, ja. Og heimeren det så offentlig prekar av det, ja. Og dømes rus evne søla, at det går selja näka som man vet och läcker människa. Ja. Bara för att jag ska få pengar på slutet, ja. Det är men alltså vi kan för alla vägen vi är. Alltså alla så här som orätter är. Är inte också själva. Ja. Det hör till och naturliga människa. Det ligger oj här. Spettland är ute i naturliga människan. Ja. Och vi vill ofta kanske räkna att antalet ger och så läs som att det här är inte mycket problem långt och så där. Men vi är människor, allt sommel, och tog sig att tala att Berg Paulus och Eisen Petrus är verilägarna in till dessa tryggvande, tog att de är så sannolikt inte blir enklare än. Men alla, alltså, vi kan spoila sig, men hade ju bara verilägarna. Ja. Och vi gör bäst, vi har själva, och för andra, ja, vi tår att söka verkligen i egen. Ja. Alltså söka till att jag är inte fullkommen, men jag kan saktans arbeta på det. Ja. Men hvis jag väljer att ignorera verkligheten, så får jag ångande just när vi till att bonas eller männas eller. Ja. Men hvis du först fra här som. Ja. Och nu snackar de om att bonas och männas, då får jag också ta fusa hjärta. Mhm. Hvor øye til? Ja, det er som det. Hvor øye dette fusa hjärsta som født inn i mot lika med i hele andan. Altså, for jeg ser det bort fram. Det anten jo innsiktet. Ja. Jeg sa et endløs hva det er. Og han er livant. Altså, det er ikke dette innsiktet, altså. Ikke stempel bare og nej, det och en myndlöj att han för som inte klarar vara att han myndlöj. Nej, han anten lov. Anten Ja. Han sannlöj alltså. Ja. Anten alltså vi så fast allt i mynterna som anten så fast så knappt jag kvila och i andan. Då är anten god. Ja. Så god anten. Og alt det som tilbyr god må tilbyr ant og sannløyga. Ja. Tog han Ja. Det akkurat det her, og han, altså alt det fullkomne i hånden. Ja, alt i hånden. Og tog det han sier her i Rom 8. Ja. For han tar seg øyla tydelig om at det livet andan eller livet holdt noen. Ja. Og jeg tar glukk slå opp her i 4 Korint 3 kapittel 1 verset. Og Paulus sier vi til her i Korint, og jeg brøver fikk ikke tale vi tykker som vi andalige, men bare som vi holdlig, som vi nøyføringer og i Kristus. Altså han skiler tydelig midtelen til at vi som tryggvante kunne være andalige, og vi kunne være holdlige. Ja, sånn. Og til hvert han møvlet ikke til stier, så var det faktisk nesten slett nøyet vi brøv noen. Nei, nettopp. Så var en større part av brøven var fullkomlig nøyet. Ja. Men det er bare til at det her er veldig nesten konsekvent å bruke året oppmuntring i stedet for anvending til at det er så oppmuntrende i verleggene. Det er ikke krev og en peitjefinker som krever til at nå skulle vi liv opp til at det. Men vi er alle oppmuntrende til at huske om det som er omanfor jeg søker det som omanfor som vi nevnte hintet en eisen, ja. Jeg har hørt at det her uttrykket vi har nok sånn kritiseret at det så angst, oppmuntrende, ja. Ja, jo. Og så har vi også sagt noe om at for meg selv og vi har lovgaver. Ja. Brukar han rombraun, så har vi tycker. Ja, det är väl gott år resten. Tryck vackra och vojne rombraun och åkta. Ja. Att han tror att det sucha dig så han kan låta det få lot i omkring antaligare nöjegav så det kan styrkas. Är möjne vi att samma vi tycker kan vara
lukaver vi felas trygg okkara tryckar och mojne. Alltså här är det 8 år. Ja. Ja. Så som för jag får att här veck som är öliga ut i Facebook att det tar år och det vitcher att det som inte då att bruka året förrest. Ja. Och jag undrar hvor är slappen så väl undan tog att vara kritisera för då är brukar ju ofta gamla år men till på en måte vi vilja för att lukka som så sätta gamla. Det. Men vi som föringar är och kanske särskilt vi som är syns äldre. Ja. Och äldre man blir mera. Vi är ju uttøy man kan gott säga målsligt tvåstöva. Ja. Ja, vi har okra förska målmål. Men det är inte så illa alltså gammalt att det är stärfast av ver okra mål. Ta mamma min far i första flocken nu jag säger rätt. Ja. Det var första fel att det var stärfast att det var hövsmål i skolan, det hade förska. Ja. Och det danske hever avskocken helt av fätlanek och det är ju öl ofta till dansk år. Ja. Så jag ska ta så en handavändning, ska skriva, så får jag slå upp och så får jag leta. Ja. Men alltså utifrån en här alltså jag vet inte att jag tror inte en gång längre om skiltet. Det är så läsna. Jag vill hellre släppa sig att jag ligger mer av hjärta. Ja. Än att kvarver tror att jag ska bruka så öla leta och slå upp och här och personer snackar vi har längst affären. Annars säger Peter Haberg till att ta ju i Bibeln kom i 84 till att hon kallrent malbruken så att ta imot så lås igen. Ja. Så är Bibeln själv va? Ja, jag har haft öl avskan. Och här är så en dubbelt avskan ett la fly för fallt av avskan. Ja, Bibeln häver så otroligt näck som har varit in i Lujbackar, bäj ävet och tömlet och gåvorna. Ja, allt visst. Jag bara lägger att jag har hört föringar personer som tåsa förrest räje. Ja. Alltså inte leta efter åren. Ja. Men brukar det förska åren alltså här var det alltså alla töjorna som helt naturligt. Ja. Och för jag går och brukar ett vanligt år så blir undret det verkligas. Ja. Jag har verkligen alltså stora viring för det att det gör det ja. Men det klarar inte själv. Nej. Det klarar inte själv. Nej, men vi lät jag bara så säga en vänta knatt till det som vi var inne i. Helt uppmuntra kvar annan. Helt det att styrka kvar annan och just ner som vi tar framför och ner. Så ser han att det är trea som är att jag stäcka av i. Ja. Helt det inte som tar och vilja vara herrar över fylkene. Men som fyra mindre fylkesens. Och äckliga löje vad jag säger, men Johannes, där han skriver till brövna, till 17 brövna, han är ju 3 bröv, va? Peter är ju 2, ja. Ja. Men Johannes, han teker till näka här och en av sina brövna, som är öjligt hållligt, och det är de brövna som har en kapitla. Och han säger det här att han omtalar dig som bara vittnesbörden framme. Och han säger här i sin 3 brev att tar här vers 6 för det samkomna vittna om kärleka tøyn och togers väl och hjälpa tøyna ved så som god är värdet för navns hansara skuld för att ta av sted utan att näka fra høytningen og skilte okkar tog at teka okkar av sløykon, så vi kunne være samverska med sannløykans. Og så sier han neka om en person som heter Dietrefes, som fegin vil være fremstor middelen torra, teker ikkje imot i okkar. Altså her først at det er bort fram, så tølger tøyene, som Johannes skriver her, ja. Og jeg har skrivet näka till samkomna, men det är 3 vers som fegen vill vara främst och mittlen torra, teker inte med i oss. Jag ska så ta i komme minna om versen i han ger, hvordan han bektalar oss i ytterligere åren, og heter hon ikke nå mye nøy,
Først teker han ikke selv møter brøren og så gjerne forar han tøymen og vil gjøre det og kører der ut og ur samkommen. Tid elsker at det er ikke etter innom ytla, når det er ikke etter innom gåva, at han gjør det gåva av gode, og han og gjør det ytla, hever ikke seg godt. Det er veldig dømmer å få. Men så sier han, det med jo seg vi gåva vitsspår av øtlån, og av sannløkene sjølven, øyne vi gjør hånd og vitsspår, og til vårt av vitsspår okkara sannor. Og vi vekker oss alltid vi at lese det som ikke er godt. Alltid, ja. Altså, det helvelige til det. Ja. Men og her som førende, som vi nå inne i Peter, og tog som hadde skriver om den dyra bare skatten, som hadde nå sett dere til at røkta, at dette fylke, og det finnes i ötlun mövlen omstaven og i heimlen og i det, og ötlun mövlen samkommen, de som tryggva Jesus, og hans arbeid, og åt vi han, og hvordan skulle vi vite at de det? Jo, til bøyna veien til høyre hessa sannløysrøtten, andan tala, så vakna de. Ja. De vakna av andan. Akkurat, ja. Til at gauteka i øynene. Ja. I for godt, ja. Ja. Og at det så dyra bare for godt, og i suttet øyhetsene som Peter skriver her, tar han omtala til at han sier til at i 5. kapitlet, at han sier helter ikke som tar og vilja være herrar iver samkomne, men som firmyndig fylkjen, så får han bøyna vi inn til han som øye fylkjen. Og ta iverhiren åpenberas, skulle til få en avfallende sierskrans dørdarinnar. Et helt en standant det han sa. Han sier vi til Timotheus, vær var en fakra skatt som oitar og til den samme som i ötlund av tryggvand, den samme skatteren, og i ötlund, at det er så mångt av mennesken som finnes i heimen i det, som tryggva Jesus. Ja. At det er den gavan som han sier, av kvitsson det, ja. Ja. Som skulle få av gav og heile andan, sier han. Ja, av gav og heile andan. Ja. Og fyrre tøyene, jeg minnes det jeg først for har det uttrykket, anken personer av gjørende så løyte laten som heile andan. Hva gjør han til? Og jokk. Altså, løyte laten. Han kjer ikke bort ur seg sjálvon, så han Kristus og jokk. Han hans har sendt på og jokk. Jeg skal be av feiren og sende til kun høyre antan. Og da han kommer skal han teka av, han teker alltid av Kristus og kun til jokk. Så ser han og Jesus til han tar seg av feiren. Jeg møter moin ikke vilja tøyn som du sendte meg til. Altså møteren som ikke vilja tøyn. Og jeg kjenner jo av meg i det at kan du nå fram til at tøyn møter verer at livet og vilja gods. Ja, kan du så komme langt og gjøre det? Enn til? Nei. Du kan ikke komme langt. Du tar han til verska og i det. Ja. Altså at det er så utrolig enn jeg omtaler. Ja. Det Ja. Det akkurat her det faktisk ligger. Hva det som mæter okkara? Ja, mæter det. Altså, vi være som mennesker stort og leit av tog, ja. Ja. At det jo en øyelig tanke, altså, til alle mennesker, at hvis man husker om den naturlige mætene, ikke få mæt. Hungersne øyelig, ja. Ja. Og det så iver for at det iver til andalige, Ja. eller til å skjønnelige, kan man si, til salerlige eisene, ja.
husker ikke om akkurat andaliga i samband med hela andan, men til at vi andaliga verer som mennesker, ja. Og at vi alla tøyna, og vi fram om jorden her, ja. Fullkomliga. Ja. Vi kunne samskifta, og vi kunne opphugsa, og vi kunne deila tankar, ja. Og så vidare, ja. Ja. Og men Jordi helt avmarska i her. Det bare ivelevelse til Taimon. Men vi alla tøyna drien av oss nere. Vi suttja eisne gosse det som vi underhalda gjer i heimen. Ja. Gosse det fyller helt øyelig, da. Helt utroligt alltså. Ja, vi innrettet så at vi må hava näka till okkara innara människa alltså. Ja. Det här och mäter så kommer det. Ja. Det här och Jesus pekar av mäten, alltså det som ger mig mättan. Det som mättar mig andaliga. Det att göra vilja hans som sänder mig. Det med mäter. Och här finner vi också själva så att allt som alltså. Ja. Det kvart det väl som mättar oss. Ja. Och jag kan spela till som hickar och till som lustar. Hvor lustar du? Hvor hickar du? Det inte akkurat tog att det näka som mättar ett innara förhåll och jokara människa som vi inte får atlastes. Men vi får det från Herren. Vi får det i samkomne, där kyrkene. Ja. Och vi får det från Imsko Milon som varspe ut och böcker och så vidare. Ja. Det men till han hunkeren, till långselen. Som för och eisen har trytningar. Till det här som mätaren han ser arbeid för mätaren som inte för första. Mhm. Och han mäter antalet mätaren som har vi att göra vilja hansare. Här ett ärvt vir. Alltså man kan säga bäj här och nu och in i avläkarna. Att ta vi geva för en öron andaliga föja från Herren. Och vi får ganska lojvitta vi hör att det här och nu. Så avskar okra lov och gerans det på en vägen. Men detta för en långare än det. Detta för helt in om avlägans marsk. Och häver kvar vid ja alltså och med Belgien tossar faktiskt rätt tydligt om det är han tossar om loinkläin ja loinkläin till brorna så jag ska visa där brorna han tossar om loinkläin ja och kvart är så att det är bror loina jag har förklarat vad det är rättvisesverk så att de hela grasiran så hade det sannolikt tutning alltså bäj här och nu och långt fram. Jag kände det angående den här arbeten som om att det var bortspilt att arbeta. Nej. Alltså, men därför jag löser det här. Ja. Mm. Men jag har givet mina tog till åker som inte byggde upp. Alltså. Ganska motsatt att det känns nye bråtande och hur skulle det till ta känner jag handa långs den stärskast. Och bara inte hämta låten som vi nu har sitt här. Därför sätter vi en tog med ett locksåret. Ja. Att så roj, så när kom mättar. Alltså invarses människor. Ja. Jag vill vara en från en eller gå andalen skai det var Victor Lorvik kallt det var. Och här var en danskar. Hon tog så till att det här Johannes Tutja att om sägen som han ska gänga in och gänga ut och finna föja. Ja. Och kvar så säger det här att vi kunde inte alla tyna vara andaliga on. Nej. Ty vi är människor. Ja. Och det alltid är nog så viktigt att få fram eisen. Ja, nettopp. Så att självt har vi gör några dagliga arbete. Ja. Eisen tar vi gör i som vi kanske inte hade särskilt andra tutningar. men vi är mittelmänniskor, vi är samma med människor, men vi har näka. Ja. Vi har näka tjåkon och vi som andra lunchast efter. Ja. Och det kan få att från åkon. Utan att vi gör näka oss ner som du vill lysa här.
Utan att vi skulle ha ljudan vinning bort ut i ett eller annat lukta. Ja. Att talar öliga störst och i samtal med människor. Ja. Hvis det är människor som tror efter att liva Kristus, ja. Ja. Och effekten nettopp nu ärven hon ta göra för i Klaksvik, ja. Ja. Jag sett med flera människor och pratar med det till alla själar nu betestar att täcka över till. Ja. Till ärve att han har det som var för fram i kyrkan, ja. Och det var flera människor som är sett med tja och beina vi vill till in att antalliga, så och beina vi vill till. Ja. Samtal om det, ja. Ja. Och det är mest till hur de strålar av glädje. De tar sig om att det här att huxa sig till att detta är skönliga. Glädjer och så nek på vi så att det slett inte alltså vi är inne då. Men det fyller och så vi så att vi och hjärta är ju alltså att Herren låter hjärta är hoppas skilja vånen och vi vet kalla tid så ryker det där han säger med det tryckvand. Så mäter kraften är som viskar och jag. Och så att jag anledning med firma alltså som var det här och prata och ja, det är det största, det är det bästa. Alltså. Det är helt säkert visst då. Ja. Det är det är inte bättre än att det är. Och jag minns omätliga gott som unga människor som har man var gifter och jag följde faktiskt hej är allt som jag kunde inskja mig av tog som hörde människa tillvärden till. Ja. Och allikevel det var åren jag kom att känna Herren och på händamatlarna. Ja. Och allikevel så var det ett rum inne i här som inte var mätta. Men det blev mätta. Ja. Ta Herren kom till det. Och han kom på sin matta utan näkran som helst fördömning eller pegefinger. Ja. Men bara och så någon helt avfärdliga kärleka visste mig vad han är gjort och vad han är. Ja. Och ta att känna till han mätterna. Och hon han fyllingen, han mättan av honom. Ja. Hon är ärlig och hon har varit chamar lugga så igen. Ja. Det tar med sig att det samma nu är kommer hända vi in i det så kommer namn in som vi är med som jag har känt. Vi finner några så igen och han bor nere och jag vet inte om han är färre. Nu rockade han var så öliga sjuk och kräft och han och så får det jag någon som jag skriva till han av Messenger. Ja? Och det var öliga känslsamt att finna det här uttrycket. Det var bara 8 av tajmen som jag skriver till han. Och det låg så lös. To är kronan Herren öjer som myckvand och lött. Sigurs säla her till öjer innan gött som rött. Aldrig nökor given gava fäkte skojkla antansmörsk. Tog to sost till givna häna till att främja Herrans verk. Han var så given ta gillar till att känna men ta vara en lågsjuker och en annan vinen sån platt jag aktivera platt jag visade då att det var det här inte skojkla antansmörsk alltså. Så gläver han var i Herren som är. Och för att också med det här så länge sen är det att i samband vi han och ja, så Aschan alltid 2018 sa jag med var samband vi. Så är det väck och mest nog att så klarar vi det. Alltså det kan kanske rösna gott. Tog att så är det bara så. Så men Herren han vi plejer säga vi från annan löv att man vill helt glömt det. Jag tycker faktiskt är det när vi är så. Det ska vara så. Ja, man har gå minner. Ja.
Men Louis helt av fram. Ja. Det så. Ja, hur långt är du kommit nu? Ja, jag har du några lägga träd? Nej, jag har alltid typ bara verlagt att jag hade alla tog in. Må bara stäcka. Det är alltid. Det ja. Så vi bestämmer sig ordentligt alltså om detta för det hjärsta människan tror jag att det må Herren göra. Är det han så färt in här som tar hemma. Är det vet ja, så vet jag att det inte färdigt. Akkurat. Se det väl också som det är. Ja, men ja. Så nu har jag två bio det. Ja, det är helt då. Det är alltid. Ja, men det gör vi glädjast. Ja. Så gå färger i Jesu namn så tackar vi och prysar vi till till som erst okkara upphav. Till som erst lysens upphav, Herre. Herre, till som hever dri först einaste ett människa som i Jesu heim och som är i Jesu heim. Till dri in i händan Herre, du älskar människa, Herre. Og jeg tatt deg for, Herre, at ta et skaparverk var fattle. Ta vende du ikke bare okkom bedje, men du gavst, du elskar jeg sånn. Fyre okkom ødel. Og jeg tatt deg for at vi hansare deia, har finnje hansare evige lov inn i okkara brøst, Herre, vi trunne. Tatt deg for, Herre, og jeg tatt deg for hesa løtene, og takk deg for at du fører tøyt egna år til liv, tja teimen som suttja og lusta, Herre. Du liver, Herre, og du vekker i tøyne egna år, Herre. Takk vi deg for. Takk for så nøye vi får løyve til å være ui hesson. Sammen vi, bei Anje, og alle teimen som her til høyre, som gjør alt dette møvlet. Takk for at vi bare kunne njøte dette her, henda møvleggene, å være sammen vi menneskene, inn i tar egne stoven, Herre, og i tar bilen, Herre, og hver det skal være, her som det her høyrest. Takk for det, og takk for alle de som virker, for at nøyetøyen skal breiast ut, Herre. Vi vil sikne land og folk akkurat til en underfull navn, Herre. Amen. Amen. Og vi har så vært her som parten av Gjerstamal, Livor, og vi får takke for dere, Anja Hansen, som tek seg av det tekniske, og Paul Ferre, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og jeg må bare si en affær, at disse parstene av Gjerstamal som her var vært, der kunne finnes av YouTube-kanalene til Iktus Sjønvarsp. Og ved denne parstene vil eisne at høyre av Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for Jesu for.